Fru statsråd, mina damer och herrar. Vi har ett omtumlande år bakom oss. Liksom samhället i stort har näringslivet utsatts för svåra prövningar. Trots detta har svenska företag visat prov på enastående anpassningsförmåga och uppfinningsrikedom och dessutom en imponerande vilja att bidra till att bekämpa pandemin. Det har vi all anledning att känna stolthet över. Dagens seminarium rör läget i världshandeln och hur det påverkats av de senaste årens ökade spänningar och handelskonflikter. Den pågående pandemin har förstärkt dessa trender. Samtidigt har den påmint oss om vikten av samarbete mellan länder, människor och företag. Och inte minst när det gäller att möta svåra globala utmaningar. Just samarbete är också själva grunden för handel. När företag i olika länder handlar med varandra bygger det gränsöverskridande relationer som bidrar till fred och välstånd globalt. Öppenhet och samarbete gynnar alla. Konflikter gynnar ingen. Som ICC:s Sveriges högste beskyddare vet jag att det är just den insikten som är drivkraften bakom ICC:s arbete och som gör att organisationen idag, mer än 100 år efter sitt grundande, spelar en viktig roll. Jag kommer att följa dagens seminarium med stort intresse. Så jag säger tack och lycka till!